Tjena! Nu ska vi testa en högtrycktvätt som jag köpt. Vi får se hur det blir. Så nu har paketeringen och allting igen och betyget blir 10 av 10. Den var jättebra att använda och bra tryck i den och allting. Så att jag är helt nöjd med den. Hoppas du tyckte om videon. Vi ses någon annan gång. Ha det bra. Hej hej.